I förra inspelningen då ritade jag precis den här grafen då. Och då hade vi hade en lodrätt asymptot när x var lika med 1. Och vi hade en vågrätt asymptot y lika med 1. Och den kan vi också fylla i här. Så ser vi att funktionen kommer att gå mot den här asymptoten när x går mot oändligheten. Kommer funktionen gå mot y lika med 1 och även när x går mot minus oändligheten. Så då ska vi alltså, då har vi gjort den och då tittar vi på resten. Då har vi den här kvar, 2x delat på x kvadrat minus 1. 2x genom x kvadrat plus 1. Då tittar vi på den på nollställena. Nämnaren var x kvadrat minus 1. Då är den 0 när x är plus minus 1. Och då så har vi fått de lodräta asymptoterna. Det är plus minus 1. Sen ska vi titta på de vågräta. Och vad händer då? Jo, då ska vi se vad som händer när x går mot plus minus oändligheten. Och jag skiftar till dokumentkameran igen så att jag kan visa det här mer i detalj vad som händer. Då har vi, så här ser det ut. Och då ska vi alltid titta på vad är våran högsta potens av x. Jo, den är x upphöjt till 2. Då ska jag alltid dela allting med x upphöjt till 2. Så i det här fallet, då ska jag alltså ta 2x delat på x upphöjt till 2. X upphöjt till 2 delar jag på x upphöjt till 2 minus 1 genom x upphöjt till 2. Och då ser jag att jag kommer att få 2x genom x upphöjt till 2, det är 2 genom x. Och sen kommer jag att få 1 minus 1 genom x i kvadrat. Vad händer då när x går mot oändligheten? Ja, den här kommer ju att gå mot noll. För jag delar på 2 på något oändligt stort så att det blir noll. Och den här delar jag också ettan på något oändligt stort. För att x i kvadrat, om x går mot oändligheten, då kommer x i kvadrat också gå mot oändligheten. Så att den här, den kommer att gå mot noll då x går mot oändligheten. Gör det någon skillnad då om vi skulle ha att x går mot negativa oändligheten? När den här skulle fortfarande gå mot noll och den här skulle fortfarande gå mot noll. Då skulle vi få noll delat på 1, så det blir samma sak. Så alltså en y lika med noll, x-axeln, är en vågrät asymptot till den här funktionen. Så, då, så. Och så här ser den här ut då. Så att här har vi asymptoterna x lika med minus 1 här. Och här har vi x lika med plus 1. Och sen ser vi att x går, när x blir större och större kommer funktionen gå mot 0. Helt enkelt. Då ska vi se om vi ska ta avsluta med några uppgifter här. Just det, vi har ju också något som kallas för en sned asymptot. Och vad är då en sned asymptot? Jo, det kan vara så här att en funktion kan även gå mot en linje. Och om vi tittar då på den här, då ska vi bestämma den sneda asymptoten till den här funktionen f av x är lika med x plus 2 plus 1 genom x. Då ska vi låta det här uttrycket gå mot oändligheten. Ja, vad händer då då? Jo, den här, den kommer ju gå mot noll när x går mot oändligheten. Och x, den kommer ju också gå mot oändligheten, men den är fortfarande kvar som variabel. Och tvåan är kvar, så att det här uttrycket, det kommer gå mot x plus 2 när x går mot oändligheten. Och i det här fallet så har det ingen betydelse om
x skulle gå mot plus eller minus oändligheten, utan det blir faktiskt samma sak. Så vi ska rita den här funktionen. Den här funktionen har vad man kallar då för att det är en sned asymptot. Så vi ska rita den här. Funktionen heter x plus 2 plus 1 delat på x. Och sen ska vi ta bort den här då. Så man ser att, vi kan också göra så att vi lägger in den här linjen x plus 2. Den kommer att ligga här. Så ni ser att när x blir oändligt stort, då kommer den här kurvan, alltså den här funktionen x plus 2 plus 1 genom x, den kommer sammanfalla med linjen x plus 2. Och även när x går mot negativ oändligheten, då kommer den här kurvan x plus 2 plus 1 genom x och sammanfalla med den här linjen. Och när det är en rät linje som asymptot, till exempel som den här x plus 2, då kallar man det för en sned asymptot. För att den här är ju just sned. Så svar då, det är x plus 2 y är lika med x plus 2 som blir den här sneda asymptoten. Då ska vi se. Då hade vi... Jag tror att jag hade en annan uppgift som vi skulle titta på. Om jag inte minns fel. Från gammalt nationellt prov. Då hade vi ju den här förut. Och då står det att för en funktion av f av x så har vi att... för funktionen f av x så gäller det att f av x är lika med x plus 1 delat på x minus 3. Och först ska vi ha reda på asymptoterna. Och sen ska vi skissa grafen. Så. Och då så ska vi går jag till dokumentkameran. Och sen kollar vi på den här funktionen då. Då ska vi se asymptoter, lodrät. Ja, den har ju en lodrät. Om x är 3 här, då blir inte den här definierad. Då kommer den här att gå mot oändligheten. Så x minus 3 är 0. Ja, x är lika med 3. Så det här är en lodrät asymptot. Om vi tittar på den vågräta. Då har vi uttrycket x plus 1 genom x minus 3. Då delar vi alltid med den största potens av x som är x upp till 1, alltså x. X genom x plus 1 genom x delat på x genom x minus 3 genom x. Då kommer jag få 1 plus 1 genom x delat på 1 minus 3 genom x. Och nu så kan jag låta x gå mot oändligheten här. Och här spelar det heller ingen roll om x kommer gå mot plus oändligheten eller negativ oändligheten. För det här uttrycket kommer gå mot 1 då x går mot plus minus oändligheten. För båda de här uttrycken kommer att gå mot 0. Så svar, lodrät asymptot är x lika med 3 och vågrät är y lika med 1. Sen ska vi även skissa den här grafen då. Och här fick man inte ha hjälpmedel, några digitala hjälpmedel. Då visste vi så här att vi hade en lodrät asymptot som var x lika med 3. Då kan vi märka ut den. 2, 3, då vet vi att här har vi en lodrät asymptot så. Alltså ett rakt streck, vertikalt streck. Så här. Sen hade vi en vågrät asymptot som funktionen går mot när x går mot plus minus oändligheten. Och den var y lika med 1. Så den ser ut så här. Ja. Om vi kollar på funktionen här då. Vi kollar på funktionen. Vad vet vi mer om den här funktionen? Jo, vi vet ju att vi har ett nollställe när x är lika med minus 1.
Så om x är minus 1, då kommer vi att få 0 i den här funktionen. Så den här funktionen kommer gå igenom minus 1, 0. Det vet vi. Sen vet vi att om jag sätter in 0 i den här funktionen, då kommer jag få 0 plus 1 som är 1 delat på 0 minus 3 som är minus 3. Då får jag minus en tredjedel. Då kommer jag att ligga 0 minus en tredjedel. Då kommer jag ligga här någonstans. Och sen så skulle jag ha, sätter jag in värdet 1. Då kommer jag få 1 plus 1 som är 2 delat på 1 minus 3. Alltså 2 genom minus 2, alltså minus 1. Så att om jag sätter in 1 då får jag 2 där. Och sen får jag delat på minus 2. Jo, det stämmer. Det blir minus 1. Så då kommer jag alltså att hamna här någonstans. Sen så. Sätter jag in värdet 2 i den här funktionen. Ja, då kommer jag få 2 plus 1 som är 3. Delat på 2 minus 3. Då får jag minus 3. Och sen är den inte definierad här. Så den kommer liksom att röra sig mot negativa oändligheten så. Nej, den ska ju ligga här förstås. Minus en tredjedel, det var det som var lite konstigt. Ursäkta mig, så ska den ligga så. Och sen kommer den röra sig mot den negativa axeln. Sen ifrån andra hållet skulle jag sätta in ett värde. Skulle jag sätta in att x är lika med 4. Ja, då skulle jag ju få här 4 plus 1 som är 5. Delat på 4 minus 3. Alltså 1. Då skulle jag få 5 helt enkelt. Här. Så. Och då så skulle jag alltså. Då skulle jag få den här punkten. Och sen när jag sätter in större och större värden här. Om jag skulle till exempel sätta in 9 här. Då skulle jag få 9 plus 1 som är 10 delat på 6. Då skulle jag få mindre och mindre. Då skulle den här närma sig kring x lika med 1. Och den här bör man ju inte skissa jättenoggrant. För nu när man inte har tillgång till digitala hjälpmedel. Men jag ska, det var den här vi hade va? Det var x plus 1 delat på x minus 3. Så. Så det är någonting ser den ut. Och sen kan vi även skriva i den vågräta asymptoten där. Så. Där har vi den. Men ni behöver inte göra en jättevacker skiss här. För ni ska bara skissa den, ni ska inte rita den. Så någonting sånt här duger att man har asymptoterna med. Ja, det var det jag tänkte gå igenom när det gäller asymptoter. Så det ska man komma ihåg då. Det är med lodräta asymptoter. Att det, vi har lodräta asymptoter när inte funktionen är definierad. Alltså när nämnaren är noll. Så när funktionen är inte definierad, när nämnaren är 0, då har vi lodräta asymptoter. Och vågräta asymptoter har vi när x går mot plus eller minus oändligheten. Och vi kan även ha sneda asymptoter. Alltså att vi får en rät linje som asymptot. Och det här har ni sammanfattat också i eran bok. Här har ni det här sammanfattat
då på sidan 87. Och sen står det även om sneda asymptoter även på nästa sida då på 88. Men det var jag tänkte gå igenom i när det gäller asymptoter. Så nästa gång så ska vi fortsätta med polynomdivision.